Plåster. Plåster. Gips. Gips. Så där, det står G, men vi uttalar som ett J. Gips. Bandage. Bandage. Rullstol. Han sitter i rullstol. Kryckor. Och det heter ett par kryckor. För de är två. Ett par kryckor. Rullator. Rullator. Gamla personer eller personer med dålig balans har rullator. En tablett. Flera tabletter. Flytande medicin. Här har vi flytande som du kan dricka. Det är flytande. En spruta. En termometer. Här. En termometer. Vi kan också säga en febertermometer. Jättelångt ord. Febertermometer. Han kräks. Kräks. Han mäter blodtrycket. Här, med den tittar man blodtrycket. En operation. Läkaren opererar. Och en läkare som opererar har ett speciellt namn. Då heter det kirurg. Så kirurgen opererar. Läkaren undersöker ögat. När du undersöker, då tittar du noga. Han undersöker ögat. Läkaren undersöker reflexerna. Du har reflexer. Om läkaren slår på knät, då hoppar benet upp. Det är reflexer. Här har vi ett stetoskop. Läkaren lyssnar på pulsen med ett stetoskop. Pulsen på hjärtat. Och läkaren kan också lyssna hur du andas, hur du tar luft. Så en undersökning. Det är när läkaren tittar och tittar noga. En provtagning. Läkaren tar prover, kanske blod från dig. En kallelse, det är en tid till läkaren. En akut tid,
Det är en tid till läkaren snabbt. Ett återbesök. Att träffa läkaren en gång till om samma sak. Så om jag har ont i magen ofta, jag går till doktorn och kanske får medicin. Då kan jag få ett återbesök. 3 veckor efter så träffar jag doktorn en gång till. Och doktorn tittar, har det blivit bättre?